Lars Karlsson band som vi har hört tidigare den här morgonen ska vi få höra igen. Mm. Och vi kommer att se Lars Karlsson på durspel, Dan Herbertsson på bas, Göran Viksten trummor, Thomas Andersson gitarr och Bernt Andersson på keyboard. Och det de kommer att spela är låten Another Circle.